Meningen er ikke noe, knas! Meningen er ikke noe, knas! Folkens, jeg paller ikke en bøte nå. Men sluta! Sluta, Sandy! De ser jo gjennom bilen! De hör inte mig! Nej, de ser kameran! Ta bort den! Får jag bøte dig dit för... Meningen körde förbi snuten. Och han gasar. Vad fan gör du? Han bara, vad? Kul! Och sen nu är han bakom oss. Kill me, Erik! Jag bor ju här, så det är inget konstigt. Nej, men vad mest jag fick gasa på så dansa. Jaha, ja, han låter mig gilla. Meni fick blåsa. Han frågade varför han gasade på när han såg snuten. Meni bara, ah, så bilen låter ju lite. Jaha, ja, han låter mig gilla. Det var din förklaring. Han låter ditåt, punkt. Du gasar inte. Nej, men kör du inte för fort? Nej, jag vet, men du är ändå sus. Du bara gaspådrag deluxe. Det vill ju inte tyst. Nej, men det vad ska jag göra då? Och så jag bara, vad fan håller du på med? Och så tror du inte han kommer att stanna och mening får blåsa? Han kommer inte att fatta så efter bilen på. Nej, det tog fan lång tid ändå. Liket lever. Hur öppnar du här? Jag vet inte, den blinkar bara blått. Nej. Om jag trycker då? Jag kanske trycker bättre än vad du gör. God damn it! Oj, jävlar. Fuck. Jag ville göra det värsta coola introt. Men det här är fan äckligt alltså. Fattar mer som begravningsvärd. Du blir ju bra på det här. Har du ingen kudde eller något? Kudde? Fan vet jag. Åh! Helvete, Sandy. Vad håller du på med? Nej! Jag är rädd. Det luktar konstigt. Jag är rädd! Hej, Sand! Pip, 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 pip. Det var det att du skulle tippa. Ja, den tippade fan inte. Åh, Lyxglädjare, tjenare allesammans. Idag vi ska kolla den här bil, du vet, Lyxbil, Merings. Han ska fixa till oss, kolla lite saker, du vet. Kolla funktioner och sånt där ni inte sett förut på en 940. Hejdå, vi drar, hejdå. Let me out. Nej, men det jag skulle säga. Att tänk så har de kört så här bårsäckar, du vet, så här inte i kista. De har kört dem i så här plastpåsar. Vad är det du tänkte säga? Ja, så ska jag visa dig en sak. Kolla här. Nej, säg inte att du har såna. Ja, men du hade aldrig hoppat in om jag hade berättat det här innan. Kolla här, kolla. Nu ser jag. Men den. Man ser inte. Ja, men ska jag filma den? Ja, men... Här. Bror. Dränering. Varför har de dränering? Alltså, jag k***ar dig. Jag fuckar dig, alltså. Så jävla äckligt. Vart? Där. Nej, fy fan med det. Och han klibbade på mig också, jävla äckel. Åh, fuck it me! Ah, ja. Vad fan ska vi säga? Fan, det lät inte ens, det lät fan kvalitet alltså. Ja, det här är ingen val... som en vanlig skjort. Nej, det klickade nej, inte nej. Så det var så här... Det är tjockblått, men bak är det tjockes blå. Har de lagt lite kyss på där uppe också? Så ja, jag vet inte, så takräckeskyssta. Stuk. Med extra ljus på. Åh, det var kul som fan. Välkomna! Vi lovade en film på likbilen. Så nu ska vi gå igenom lite quirks and features. Quirks and features? Som Doug DeMuro säger. Nej, vi ska inte göra något sånt. Men mening ska hjälpa mig. Vad fan ska jag säga? Varför är du bakom kameran? Mening är bakom kameran. Han ska hjälpa mig att lista ut lite så här features som han redan har sett. Men som jag ska ta reda på. Men min favorit... Favoritfeature, det är ju redan det här partiet här, om ni ser det här. Det här är alltså en dörr. Det känns som att det är en lönndörr. Och jag vet inte ens var knappen ligger, men jag hittar den säkert. Här är den. Här är alltså en knapp. Visa den här mening. Button. There, if you click this. This pop out. This pop out. Så vi klickar. Oh! Alltså det här är nog det bästa med hela bilen. Det här är så jävla coolt. Och där kan man gömma liksom droger. Och det är liksom, visst är det hela vägen in? Alltså det enda... Ja, men det blir plåt där inne någonstans. Ja, det blir det. Men det, där har du ju framstolarna, så då gjorde det så utrymme bakom. Han hade ju så här ljudanläggning. Mm, så här baslådor bakom. Ja. Det ligger en massa kablar och skit här. Fett nice. Fett baslådor i rumpan.
Och det är första grejen, och det är nog det absolut bästa, så vi började i... Ja. Den zoomar inte, eller den autofokuserar inte. Kanske det är därför någon ska göra det, du ska göra det istället. Vi ska göra det. Nej, jag ska träna. Som ni ser, alltså det är en ombygg 945, är det inte det? 944. Nej, det är en ombygg 944, och anledningen varför man vet det är ju faktiskt för baklamporna. De ser ju ut så här. Show them that, Mirin. Och sen har de gjort en liten så här nice touch här. Jag vet inte om det här är på skämt eller alltså om det är med meningen eller inte. Skulle du lägga så en dockhand så här klämd i det eller något? Men det ser inte ut som bro, det är nog färg. Men jag vet inte om det är med mening. Jag misstänker att det är det. Ja. För om vi går upp lite här så kan vi se den här också. Det är jävligt passande på sitt sätt, tycker jag. Ja, oh, motherfucker! Mering, förklara vad det här är. Jag vet inte vad det här är. Jag vet inte heller. Man slidar ut den här, så här. Kolla, här har du ett handtag. Visa det här handtaget. Här har du ett handtag, där har du till och med ett likshandtag. Men skitsamma, vi kör den här. Ja. Man drar ut den. Och sen, kistan är ju här då. Ja, just det. Så lyfter du upp och sen lyfter du, exakt, du lyfter den så kan du liksom slida ut den utan att den skrapas. Fan vad smart ändå. Och så, ja, men och samma sak när du ska lyfta in den. Du lyfter upp ena delen där bara, så skjuter du in den. Exakt, exakt. Ja, men det här är smart. Och det här är fan bra. Jag måste sluta svära. Det känns respektlöst. Säger jag som redan varit inne här och härjat. 2,2 meter tror jag. Ja, det är helt sjukt. Alltså fattar du det, hur perfekt det här är för drifting? Alltså, vet du hur många däck du kan ha här inne? Det här är jordens arbetsbil, inte bara för begravningsbyrå. Alex, gardiner vi har här, de är på sån här kul tjosan. Man kan säkert köpa nya på Ikea, typ. Ja, typ. Montera ja. Dit nya. Okej, du har pajat den här. Nej, så får du spänna den så här när du drar. Den är av den nere. Oh, fuck, nej. Så, då drar du den sådär. Åh, oh, Alex! Det går ju smutt nu. Ja. Det är snabbaste rörelsen på bilen. Där inne, som ni ser, där har vi alltså fläktar, väl? Det ska vädra. Jag antar att det är det. Men det känns ju lite fuffens, för det går ju fan in i kupén. Eller tvärtom. Tvärtom måste det vara, eller hur? Det måste vara det. Och det här är för så här spännband, så man inte flyger runt. Fan vad dum jag är, jag måste sluta. Men visa taket också, det är ganska intressant. Ja, det är inte. Det ska vara så här. Jag tror det ska vara så här. Jo, det känns som att nej, det ska vara här ute är inte så. Alltså jag får fan kalla kårar av det. Här är det också där. Där också, ja, precis. Ventilation. Och sen har vi samma sak här, en gardin ovanpå som ska liksom privacy. Det är ju att de är ute, vi köper IKEA-gardiner. Ja, men det är that's about it. Vi kan testa den också. And this slide, okej. Okay. Men alltså, drift bash, here we come. Ah. Så. Det coola. Det är cool. Vi kan inte säga att det här är coolt, men Mering märkte någonting i alla fall, att det är något litet avgasläckage här under bilen. Han har varit under bilen och avgasröret eller avgassystemet är förlängt med typ en halv meter eller vad är det? Det är jordens jävla avgassystem. Dubbla, vad heter det? Stödlager och... Han dubbla stödlager? Ja, och just den det. Är förlängd. Det är jättelång kardan på det. Helt sjukt alltså. Det känns ju asweird. Nu kan vi inte dock visa det, vi har ju en gaffeltruck. Vi kommer hit. Här har vi kupén. Med det menar jag en 940 kupé. Chill. En EPA. Det är fan så här en EPA känns. Det måste det vara. Välkommen in. Fint. Vilket fint. Den är bara lite skitig. Men den har mobilhållare här för så här eventuella business phone calls. Yes. Det ser ut att komma från en Nokia 3310 typ eller något sånt. Den ser inte modern ut. De som kör såna här bilar är nog inte så moderna. Sant. Undrar varför det är så. Jag har aldrig sett en ung begravningsförare. Jag har aldrig sett någon rolig begravningsförare. Vadå rolig? Det är ett stråkigt. När vi köpte den här bilen, då var den alltså pyntad. Jag hatar mer ingen som har tagit bort det här. Men det här var upphängt runt hela kupén. Och det är jävligt skumt. Det är lite porrigt. Ja, men det känns lite som så här spetstrosor. Eller det ser ut som det. Jag vet inte om det känns som det, men... Så det här ska alltså hänga så här runt... Runt, eller det ska inte det, men det är någon som har pimpat den innan. Jag vattnar inte ens varför jag undrar vad det är för lukt på doftgranen. Black Classic. Och sen vill jag visa den här mugghållaren också. Så här är mugghållaren. Är det en eller två? Det är två. Det är fyra, bror. Nej. Jo. Vart?
bakom. Va? Här. Nej. Jo, men du laddar upp liksom här lite energidryck. Varför? Den här Bon Aqua. Varför det? Du behöver vatten och energi. Till ett, till ett långt jobbpass. Du köper en av varje, du vet inte vilken du ska börja med. Du kan ha två varje. Kan du säga bara någon? Sant. Men, ej, det här, men det här måste vara från en vanlig 944. Det känns som det. För att, vem ska dricka de här, bror? Den här är jävligt nice. Bra touch. Jag gillar Rick and Morty. Här då. Kolla här. Jättefin servicebok. Oh, i läder. Jag menar så, exclusive. Made in Sweden. Hello. Oh, vad fint. Jag har garanti. Bra köp, Erik. Du har garanti för i 12 år. 12 decennium. Ah, det måste ju vara det. Yeah. Annars är det väl som en vanlig 940 här. Ja. Tror jag. Men okay, nu vill jag. Mm. Men annars är du nöjd? Ja. Man har det man behöver. Elhissar, garanti. Space till däck, så jul. Yeah. Vet du, vinterjul. Exakt. Ja, men fan, jag diggar en sån fan. Kan någon lära mig? Man öppnar den här, det kan man inte. Allting, det känns som att den ska öppnas för att den vinglar så mycket. Men fattar du dum du ser ut om det här inte går att öppna? Fattar du dum jag ser ut om jag försöker öppna den inte får upp den? Ja, det är det. Ja, sant. Jag är dum på vilket sant. Sätt vad jag än gör. Sant. Jag är dum. Den går, den är trasig. Den går att öppna. Det är ju ett fack här. Åh, jävlar! Okej, våld. Den, ja, den är bara... Den är rätt fräsch den här bilen. Åh, jävlar, den är inte använd. Jag tror ingen... Touchpennad. Varför har du touchpad? Ja, så Greta, det är som, det här är som taxi fast för döden. Death cab. Här kan du upp. Hänga din kavaj. Vart då? Vänta. Och det finns krokar där. Uh-huh. Cool. Det finns inte AC. Varför borde det finnas det? Oh. Det är lite stoft här, kolla. Det är lite... Ja, det man stoft, ser att det är lite stoft. Men här har jag fått en stofttrasa. Flex där. Fy fan, varför är den så dammig? Den här måste ha stått länge alltså. Hallå, den här har jag inte sett. Det är Mickey Mouse utan ögon. Och käke. Oh my god, det här var fan äckligt. Det här har du kvinnohår också. Ha! Yes. Det här är Barbros hår. Please. Kanske mitt. Vart var den innan? Vart var den brukades? Vad var det? Säter tror jag sist. Säter. 2017 typ. Det är inte så länge. Tänk dig att de här 30 000 milen. Ja. Fast det är långsamma mil där. Tänk att hälften av de milen kanske är... Hälften? Jag tror mer. Med döingar i. Ja. Det är lite äckligt. Vi ska alltid ha med mig när vi åker. Lyxglidare! Här har ni alltså vår lyxbil. Jag hoppas ni tyckte det var intressant att se lite runt den och sådär. Jag tror inte vi har missat någonting. Om vi har missat någonting kan ni gärna skriva det i kommentarerna, jag vet inte. Men Mering vill inte ha den här längre för att han har ångest. Han har för många bilar. Så om någon vill köpa den här bilen. Oh, it's only for $99.99. Då får ni jättegärna köpa den. Och fan vet jag, ni får komma med bud, eller vad säger du? Kom med bud. Om ni vill köpa den så finns den. Den är alltså till salu. Fan, kör driftbash, ha massa däck i den, eller kör, vad heter det där? Festivalbil, men jag menade den i Västerås. Summer meet. Fan, det är ju fan krökar deluxe. Mering köpte den på impuls, nu har han köpt en AMG, han är fett sugen på att köra den, han är fett inte sugen på att köra den här. Det spelar ingen roll om det har en X3-kam, det är bra. Så den är pigg också, visst är den pigg? Den går bra. Den går bra. I alla fall. Hit us up i DM, i Instagram DM. Följ oss på Instagram, följ på Snapchat. Prenumerera om ni gillade videon så hörs vi i nästa video. Jag vet vad vi ska göra också. Vi ska visa alla AMGs för detta liv. För att folk tror att den är krockad. Den är jättesunkig, den är manglad. Den är, alltså 100 olika så här, konspirationsteorier. Vi har lite bevis och vi känner någon som hade den innan och sådär. Vi återkommer i nästa video och förklarar lite mer om det. Vi har lite bildbevis, vi har lite filmer och sådär som vi ska visa. Så stay tuned om ni vill se mer om AMG och lite historia så ska vi visa lite mer när vi fixar den och sådär. För den kommer vara fucking mint när mer är klar. Inte mint, men brukbar. Och det är mering. Men den kommer i alla fall gå jävligt bra. Så tack för oss, så hörs vi lite senare. Bra, hej då. Bye-bye. Bye-bye.